Ja, idag ska vi provköra en riktig klassiker. En bagge. Ja, då var hon som är nöjd. Nu har vi, går vi in och sätter oss krockkuddarna. Nej, inga sådana här. Oj, oj, oj. Muskelservo. Japs. För den här provkörningen då, Thomas. Här står ägarinnan och tvättar den andra färgmatchade bilen på ett mycket riksvänligt sätt. Tack så mycket. Varsågod.